Då ska jag faktorisera det här. och När jag tittar på de här tre termerna så ser jag att jag stöter på problem. Därför att det här 18b2. till två. Jag kan inte skriva det som någon siffra gånger b2. till två. Där den här siffran inte är något sånt här konstigt tal. Alltså jag menar nu ett irrationellt tal. Vi behöver få kvadratroten ur 18 här för att det ska bli 18 b kvadrat Om jag skriver det på det här sättet. Så jag måste hitta ett annat sätt att göra det här på. Och Hur kan jag göra då? Ja, då tittar jag också på talet 48 och 32. 32 här är ju samma sak. Men om jag skulle bryta ut en 2 ur de här tre termerna. Då kommer jag att få 16. Och 16 det är detsamma samma som 4 i kvadrat. Och Om jag bryter ut en 2 ur 18 så kommer jag att få 9. Och 9 det är detsamma samma som 3 i kvadrat. Aha, nu kan jag vara någonting på spåren här. Så jag tittar, jag tar ut en tvåa. 32 blir då 16 a i kvadrat. Minus och 48 det blir då 24 a gånger b. Och så sen plus och 18 det blir då 9 b i kvadrat. Sådär. Okej, okay. och då ser jag det att det här. 16A vi ska ta och skriva det under, 16a i kvadrat, det kan jag ju tänka som 4 i kvadrat A i kvadrat. Sådär. Och 9, det kan jag tänka 3 i kvadrat B i kvadrat. yes. Då kan jag ju skriva om det här som parentes 4A inom parentes i kvadrat. Och det där kan jag skriva som 3B, sådär. Okej, okay. Men för att det här ska gå faktorisera på det här sättet då måste ju den här mittentermen bli det här 4A gånger 3B gånger 2. Och 3 gånger 4 det är 12. 12 gånger 2 det är 24. Och så sen AB. Så det här verkar ju gå hem. Och eftersom det är ett minustecken här så är det då den andra kvadreringsregeln. Så jag får tvåan här före parentes. Och det här 16 a i kvadrat det kunde jag skriva som då 4a. Så. Och så sen ett minustecken där. Och så sen hade jag 3b där. 3b på det sättet. Slutparentes parentes upphöjt till 2. Så. Och när jag kommit så här långt. Hade det varit ett prov så hade jag definitivt tagit och eh, Tittat på om jag kan utveckla det här så att det blev samma sak jag hade från början. Men här har jag faktoriseringen. Och det här är min tankegång som jag har haft då när jag har gjort det här. Då. Kanske inte skulle redovisa allt på ett prov men det är så jag har tänkt.